Ja, god morgon, god morgon på er och varmt välkomna till en helt ny YouTube-video. Vad tag som man gjorde det här nu, men det ska nog gå jävligt bra. Jag tänkte att jag idag ska börja dra igång min träning igen, så det ska bli jävligt skönt. Jag hoppas att det ska hålla nu. Börjar ganska lugnt ändå. Så klockan är just nu strax efter 7. Så jag ska strax påbörja mat. Och jag vet inte om det hörs, men det är ett jävla liv här ute på gården. De har ju nämligen börjat att riva gården. De ska ju göra i ordning här ute. Så de har börjat med det. Byggt ställning, byggt ett tak över ställningen. You name it. Det har varit jävla liv i flera veckor i alla fall. Så det blir inga sovmorgnar. Men nu har jag varit uppe sen klockan 5. Och jag är ganska trött. Jag hade svårt att somna igår. Det blir en liten omställning där. Så att jag sitter ute i köket. Och det beror på att sambon och grabben ligger kvar inne i sovrummet. Och sover. Han är sjuk igen. Eller igen. Han är sjuk, grabben. Nu har det inte varit så mycket. Men han har haft feber de senaste dagarna. Så han får inte gå till skolan idag. För han hade feber senast igår. Och han måste ha varit feberfri i 24 timmar tror jag. Eller om det är 48. Eller vad det är. Jag kommer ihåg. Men i alla fall så får han inte gå idag. Även om han är feberfri idag. Så han ville följa med mig. Men jag sa att han kan få följa med mig bort. Men han får inte träna. Så idag väntas bröst. Se om det blir något mer än bröst. Om det blir som jag brukar köra, bröst och utsida, framsida, axlar. Det får vi se. Men det var ett tag sedan jag gjorde sånt här i alla fall. Så jag känner mig lite ringrostig. Stoppar in en liten snus. Det ska jag gå och köpa nytt idag. Så alldeles strax så ska jag börja med... Bång, sa det. Alldeles strax så ska jag börja med min mat. Det blir idag ris och kycklingfärs. Hade en kycklingfärs låg i frysen som jag faktiskt har glömt bort. Jag har varit lite dålig med maten nu när jag har varit hemma och inte kunna träna. Så sambon hade köpt en kycklingfärs åt mig här i september tror jag det var. Så den har legat här sedan dess. Men i och med att den har legat infryst hela tiden så är det ingen fara. Utan jag lagar till den nu och äter under hela dagen. Sen slut sen. Sen får jag gå och handla med dem åt till imorgon. Nu kommer det där skiten med och gå och handla mat igen. Jag gick ju som sagt ner med en svacka där jag kände att det liksom inte var något kul att gå till gymmet på grund av det här med armbågen. Det kändes som att det var inget kul att bara gå till den här ben, mage, cardio. Och sen liksom inte kunna köra mer. Så därav så har jag inte tränat. Men nu... Vi drar igång igen och hoppas att allt håller. Får köra lite lugnt så att jag inte river upp ett på nytt. Men nu ska jag stänga av kameran, lägga telefon på laddning så jag har full laddning när jag går till gymmet. Göra mat. Lyssna på de här nötterna jag håller på. För det är ett jävla liv. Jag vet inte
Jag vet inte varför man måste föra sånt liv. Ja. Sen syns vi helt enkelt borta på gymmet när vi drar igång bröst. Ja, och om det blir utsida, framsida, axlar. Så, vi syns borta på gymmet. Ja, välkomna till denna voiceover på denna video. Vart lite galet med mikrofonen som slutar funka. Så därav så ser det ut som jag sitter och pratar, men inget ljud kommer. Så idag var första passet efter 3 månader. Jag har varit skadad i 3 månader nu, så äntligen tillbaka. Nu känns armbågen bra igen. Så här har vi då bröst. Körde bröst, utsida, framsida, axlar och mage och cardio. Men det var bara de 4 bröstövningarna jag körde som kom med. Så här har vi först ut lite liggande bröstpress. Där jag hade 17,5 kilo per sida. Allt för att liksom inte panga på allt för tungt. Så körde 10 repetitioner och 4 set. Och som ni ser ganska strikta repetitioner och inte full utlåsning på armbågarna. För att då kommer det att komma tillbaka igen i armbågen. Så det här var set nummer 2 utav de 4 seten på den övningen. Och som ni kan se på mitt ansiktsuttryck, det kändes. Det var jobbigt. Jag har ordentligt träningsverk utav detta pass. Jag trodde inte att jag skulle få sån träningsverk. Med tanke på hur många år jag har på. Men sen får man tänka på att jag har hållit upp ett bra tag nu också. Så därav så vart det jobbigt. Efter det sen så gick jag över till lite vinklad bänkpress i Smith-maskinen. Valde faktiskt det här passet och köra enbart maskiner. För att spara lite på armbågen helt enkelt. Det är lite mildare att köra maskiner än att börja med att köra massa fristång som fristående bänkpress, fristående vinklad bänk, hanterpress och hanterflies och såna här grejer. Så därav så vart det enbart maskiner här. Det var väl enbart då axelövningarna, de 2 jag körde, som vart med hantlar. Och det är ju för att det finns inte så mycket maskiner så för just det på gymmet. Så här har vi 15 kilo per sida och likadant här. 4 set och 10 repetitioner. Kändes riktigt bra. Likadant här, inte full utlåsning på armbågarna. Och det ska du absolut inte ha, för att då kommer de här skadorna i armbågar och sånt här. Så likadant här, väldigt koncentrerade repetitioner. Inte riktigt, riktigt hela vägen ner på bröstkorgen, utan stannar en bit ovanför bröstkorgen. Och det var likadant här. Det kändes väldigt mycket i den här också. Trots den relativt låga vikten. Ville som sagt inte panga på för tungt, för att då kommer jag skada mig på nytt. Och bli borta ännu mer, och det är ingenting jag riktigt vill just nu, utan nu vill jag bara kunna komma tillbaka och träna som vanligt igen. Så första passet här blir väldigt, väldigt lätt. Sen får vi se hur mycket man kan liksom utöka vikterna vart efter sen när armbågen har vant sig vid det här. Men träningsverken, den kommer nog fortsätta vara fruktansvärd. Jag har den som är tycker det är jättekul att jag har sån träningsverk. Jag kommer nog ha en värre ont imorgon, kan jag garantera. Så här visar jag då att det var set nummer 2 utav 4. Så jag hade 2 set till att köra. Och försökte köra inte jättelång vila mellan seten, utan köra relativt tätt inpå, men att
ändå så att det inte gjorde ont i armbågen. Här har jag gått över till den tredje övningen blir det, som blev en pectec fly. Körde som sagt enbart maskinen i det här passet, och det var ju utav en anledning jag gjorde det, och det var ju för att helt enkelt spara på armbågen. Så här körde jag 52 kilo tror jag hade i viktmagasinet. Och det är ju långt ifrån vad jag körde innan skadan. Då var jag ju ganska långt nere i det han, inte han till racket, utan vad heter det, viktracket. Så det här är set 2 tror jag, utav 4. Jag får med det andra sättet jag filmar. Och likadant här, försökte hålla mig till ungefär runt 10 repetitioner och väldigt strikta rörelser. Och här har du ju liksom inget så att du kan låsa ut armbågarna på det sättet, utan ja, det blir väldigt koncentrerat och det blir helt enkelt en korrekt rörelse. Det är mer när du kör hantelflysen som är snarlik, att du liksom börjar att svaja med vikterna och sånt. Så att därför så valde jag helt enkelt att köra den här med pectec flyen. Och det var likadant här. Det kändes fruktansvärt tungt. Men det kommer ju ge med sig vart efter man har kört och sånt. Så här går jag snart över till nästa övning. Det som ni ser också utanför, så ser det faktiskt ut som att jag skulle varit ganska sent och tränat. Men det här var ganska tidigt ändå. Jag tror att vi gick iväg strax efter 9, så var klar framåt 11 tiden ungefär tror jag. Så det är ju inte så jättesent ändå, men det är jättemörkt om dagarna nu, vilket är fruktansvärt hemskt. Man blir väldigt trött av vädret också. Här babblar som vanligt. Och här har vi då gått över till nästa övning, som även är sista för bröst. Och det blev en sittande bröstpress istället för hantelpressar. Så likadant här. Inte full utlåsning på armbågarna och en väldigt lätt vikt. Hade 45 kilo och körde väldigt strikta rörelser. 10 repetitioner av 4 set. Så det var faktiskt hela dagens pass. Ja, pröva gärna detta. Jag kan lova er att det känns, även om det var väldigt lätt. Så, men... Bam! Osmutsen är väck. Passet är klart. Kunde köra igenom ett helt pass utan att få ont. Så det enda som inte kom med på film, det var de två sista övningarna som var för axlar. Efter bröstpressen så körde jag ingen mer bröstövning, utan då körde jag utsida axlar och framsida axlar. Så jag körde... Jag tappar bort namnet på övningarna bara för att jag inte har tränat på ett tag. Sidlyft heter det. Och frontlyft. Nej, det heter den inte. Ja. Någon kanske heter frontlyft. I alla fall, tog inte med de två på grund av att det var mycket folk runt omkring där vid, vad heter det, hanterracket. Så det var ingen större mening med att liksom filma då, utan det var lite för mycket folk helt enkelt. Men passet gick bra, fortfarande inget ont i armbågen, inte värre än vad jag haft innan passet i alla fall. Så det är skönt. Så jag hunnit äta en måltid till när jag kom hem, och som ni ser även duschat. Så nu ska jag äta tredje måltiden. Ris, kycklingfärs,
Broccoli heter det. Och ta med en liten julnocko till det. Självklart skumtomten. Absolut godaste nockom som har gjorts. Där får jag inget mer håll här hemma. Hon avskiljer nocko. Det är bara vissa smaker de tycker om. Så äta det. Vartefter går ner till Ica. Måste köpa mer snus. Det är slut. Måste köpa mat till imorgon. Jättekul. Så ja. Som sagt, inget ont i armbågen. Så nu ska vi bara fortsätta och nöta på. Och hoppas att det håller. Och som ni kanske märker på passet som ligger där innan. Så vart inget med mikrofonen. Av någon konstig anledning så slutar mikrofonen bara att funka hela tiden. Jag vet inte riktigt vad som hände. Så ja, får göra ett nytt försök nästa video. Så hoppas vi att det funkar då. Men nu i alla fall ska jag sätta mig och äta. Och sen ge mig ut. Ner till Ica. Jättekul. Så, vi syns lite mer senare. Så ska vi göra ett avslut. Jag ska försöka komma ihåg det idag också så att jag inte behöver göra det imorgon. Jag som har lite dåligt minne. Så vi syns lite senare sen. Och där säger vi god kväll. Kan vi säga. Okej. Okay. Vi har precis kommit hem. Vi har varit på Ica. Och handlar. Så. Okej. Okay. Jag har handlat mat till imorgon. Och nu ska jag äta igen. Har köpt mig en kebabtallrik. Jag bara kände för det. Så. Ja. Jag ska sätta mig och äta den. Dricka min nocco till det. Och så har jag stoppat in en snus i käften. Jag blev banan denna gång. Och så ska vi titta på en film. På Netflix. Netflix. Det är inte ofta vi använder Netflix. Jag tror var vi sist. Då ballade det ut. Då hängde det sig. Av någon anledning. Så jag ska äta. Ta det lugnt. Och ja. Sen sova. Jag är trött. Trött som bara den. Så ja. Jag tänkte att jag ska avsluta den här videon också nu tänkte jag. Helt enkelt bara runda av videon. För att jag har inte så mycket mer att filma idag. Så kommer en ny video på söndag. Jag tror jag laddar upp den på söndag. Vi får se. Hur det blir. Men i alla fall det kommer ju en lucköppning på. Min Nocco-kalender. Den är ju dags att öppna på söndag. Nej, det hittar jag inte dem. Så det kommer på söndag. Sen kommer det komma en varje dag när jag öppnar kalendern. Jag fick nämligen en förfrågan om att göra ett, även hit till YouTube. Så jag väljer att göra det både på YouTube och TikTok. Det är bättre för det är vissa som inte har TikTok liksom så att då är bättre att göra det här. Det ska man hämta. De här. Så där. Så vi avrundar den här och ser som jag brukar göra att jag hoppas att ni har
tyckt om dagens klipp. Även om det har varit lite konstigt i och med att mikrofonen börjar balla ur. Men vi gör nya friska tag nästa gång helt enkelt med mikrofonen och hoppas att det funkar. Så, nu laddar den. Så tills nästa gång vi ses så får ni väl ha det så bra och ja, ta hand om er. Så syns vi helt enkelt på söndag för lucköppning. Får vi se vilken knock det är. Jag är lite spänd på faktiskt vad det kan vara. Jag hoppas på någon av julsmakerna. Hon sitter bara och nickar här. Hon kommer inte dricka. Det visste jag redan. Så med det sagt så säger vi tack för idag och på återseende på söndag så hörs vi helt enkelt. Tack och hej! Så ses vi. Tack och hej. Så ses vi. Nej. I do this every day, I feel like I'm in love. How many times you run away, so I just wanna down to do.